Nej, nej. Nej, det är ner. Mamma, den står där. Ja, bra precision. Då kör vi semifinal i pojkar 11 på bord nummer 4. Pontus Belenius Bo mot Jack Rör Spårvägen. Domare är Arvid F.F. Holmér. Bord nummer 4. Då kör vi final i pojkar 11 B-spel på bord nummer 7. Ella Forsberg Spårvägen mot Otis Beckgung Hammarby. Bord nummer 7.
Bra boll. Jättebra boll. Nästa. Bra sätt, grabbar. Bra sätt. Arvid från Tyresö, domare på nummer 4. Eller Nils Andersson skulle kunna vara domare på nummer 4. Bra domare, tack. Det här är tredje set. Vinnande här från honom. Det sa ni inte. Bravo!
Alla som har varit med i pojkar 9 kommer att få prisen när vi kör prisutdelning. Racket på bordet. Racket på bordet. Bra. Känns det? Ska jag skicka? Varierar. Jättebra. Håll fokus. Upp fötterna. Jättebra. Jag kan ta den. Du är duktig. Håll fokus. Okej. Nästa. Kristoffer. Bra sätt. Jättebra.
nästan. Jättebra match. Så spännande.